Så. Let's go, let's go. Jag väntade på dig. Va? Jag väntade på dig. På dig. Ja, nej, jag väntade på Simon för att han inte var här. Gross Simon. Jag satt och lekte med katten i väntan på att jag skulle se någon skillnad på skärmen ungefär. Jaså, jag tror vi skulle gå och fixa någon. Ja, jag gjorde det också. Det är därför jag satt och väntade och tänkte, ja men det vore väl oschysst om man kom in gamet och du inte var redo. Ja, oh, this map. Ja, men for fuck's sake. Bästa banan för den gubben Dan kör, eller? Mm. Du borde inte få en massa saker i ryggen i alla fall om man står här. Nej, vad sa du, Jimmy? Jag borde inte få saker i ryggen om jag står här. Nej, de kan hoppa upp härifrån. Ja, fan. De brukar klättra upp där, men inte när man står där, visst jag. Can't see anything! I don't know, precis. Yeah, inside. Yes, jag är inside så att nu kan jag använda min skill. What? Du gör ja. Det du, har se, du gör så att du ser genom väggar och sånt, men när det är det ger ett litet synfilter. Ja. I den här snöstormen, sen är sandstorm på ett annat ställe, så ser du ingenting. Okay. Nästan till i alla fall. Okej, man såg bättre än jag kommer ihåg det, men jag ser inte bra, kan jag ju säga. Jag har någonting. Min favoritgubbe är här. Det är så dum. Where are you people? I don't like being alone. Banan är för små för den här gubben. Jag ser bara ett stort huvud. Var det friendly fire så skulle du ha dött där själv. Så att du vet. Jag försöker bara komma i närheten av någon. Nej, det finns inte friendly fire. Men om. Där. Jag ska göra det som man inte ska göra med den här. Ja, Jesus, vad hoppas man kan upp i singularity när man har laddat den lite grann. Det är typ ingen cooldown alls. Oh, nej för dig. And I'm ready again. Nu stänger jag av den så att jag ser någonting igen. Jag sätter mig cover och stänger katten. Vi är bara en kram! Vad är det fel på dig? Åh, eller? Jag kommer inte att vara med det igen. Ett på sidan. Åh, men... vissa som tycker om att ändra dig tangentbord. Why, my pretties? Why? I want to sleep. Thank you. Ja, just det. Åh, get fucked! Ett counterattack. Wow, en massa saker där inne. Wow! Jag tänkte på det här. Jaha, vi skulle dö. Mm-hmm.
kommer inte ihåg vad fan är det, var konstigt. Jag har ju någonting som ser ut som en... På nummer 6 och 8 så är det någonting som ser ut som en sköld och som en ammo-grej. Skölden kan... Kan du ge fullt liv och sånt? Ja, skölden fyller på liven och skölden, ja. Medan svett... Ja, sjuan är för att reviva dig själv. Så ifall att du inte orkar vänta... Vad fan gör åttan då? Åttan ger ammo. Mm. Om du är alldeles för otålig för att springa iväg till en... Ammo-låda. Ammo-box. Mm. Kan man recharge de där grejerna eller är det... Det är när du köper boxes. Okej, jaha, det är boxes. Ja, så... Ja, fast det är random. Om du inte köper en spets. Ganska fin. Men det är för det jag förstår, om det är boxes är det bara... Det är min dodge. Yes. What the fuck, Ope? Plus att den funkar inom väggen. What? Mer hacks än Genji. Ja, Brute, Brute! Plus att jag gör en massa poison skit. Fart den genom väggen? Kan man hämta upp hälsa någonstans så? Det hälsa finns på efter... Mellan varv. Okej, okay, det såg det kontakt. Men ju svårare du kör, ju mindre du får. Mm. Och samma sak med ammon. Ja, du får lite ammo tillbaka. Fast ammo får man ju, kan man ju hämta upp i lådor och grejer. Jo, men du får lite tillbaka varje runda också. Och skjuter typ och sådär. Och så att när du kör typ no. Hoppar, då behöver du typ inte... Oh shit! Oh shit, det var en sån där heavy water dude. Jag dödde honom. Oh god, what? Bakom mig? Fucking swarm thingies. Wait, what? Han dog jag? What? Antagligen geggan. Ja, just det. Ja, sånt. Jag tror nästan på att försöka resa dig. Double KO men han var ju kan vara. Ja, där inne har vi nästa. Ah, hej Brut! Oh shit! Yo, hello! Bye bye! Okay. Nästa Brut gör skad också när de ramlar ihop. Ja, noticed. Sån här grej man bara lär sig i multiplayer. Japp. Man får inte gå ner till en army. Om man köper sår och sånt. Oh no! Boom, bitches! Nej, vi did it, nice. Ja, det är inte slut än. Nej, men alltså... Ser kartan också. Fan, blev hon tokig nu, eller? Katten, ja. Jag tror hon bör löpa igen. Det är som en idiot. Det låter som fan gör dem också. Ja, hon var lugn ett tag nu så hon blev jättejobbig plötsligt. Var det en vantig? No! Oh shit! Too much! Va? Jag vet inte ens vad jag dog av! Jag bara dog!
var inte ens så närheten av någonting. Banshee, döda dig. Yes, jag försöker skjuta på en Banshee här som... Hon sköt på jaga folk. Hon är död. Men det är hur mycket jag... Kill har jag det för. Perfekt. Ni spelar nu kan jag göra. Effektivt, det är om man hjälps åt medan den fortfarande står där och äter folk. Fäller ner skiten fort som fan bara. Ja, men det var det ni inte gjorde. Jag stod ju hur länge som helst på nu. Utan något support jag tog sista skottet. Fucking husk. Tack. Lugnt. Rädda mig där antagligen. Oh, simulär som är bra på swarm snack, ja. Mhm. Jag ska lägga honom. Jag tycker inte om det här. Man kan skjuta bort armordelar på. Nice. Då blir han känsligare på det området. Det är därför han går med handen framför huvudet. Mm. Att skydda. Som han inte svår nog ändå. Men, ja. Här nere. Oh, stopp! Oh god, oh god, oh god, ja! Åh, oh, hej bruten! Varför är du på mig för? Oh yeah. Ow! What the hell? What happened? Get off, don't worry. Oh. En Ravager har vi den här. Som sitter och... Wow! Oh god. Jag har dödat en av dem i alla fall. Bort med Swarmsen. Vi har massor med grejer nere som... Oh! Oh crap! Var kom du ifrån? For fuck's sake. Kom ifrån bakifrån. Ja, han gjorde nog det. Granat. Oh fuck! Granat! Den granaten såg den, han lobbade över till mig. Oh shit. God, you sneaky bastard. Get out here, so I can shoot you. Saker.
I heard something. Oh, there it is. Bra, stå där! Yeah, do it! Oh, bra. Den drog där. Bra, smart AI. Njup! Come here, you little bitches. Du ska nog gömma sig, eller? Dags att dra in igen. Ja. Området. 10 sekunder kvar. Åh, god. Nope, you're not going here. Okej. Ja, då slår jag upp till Platinum då. What? Uppvärmningen över. Nej. Du har på ett slag liksom. Nej. Fan, hämtade jag inte det jag skulle hämta? Jo, du. Varför var det så otroligt mycket Xbox credits hela tiden? 40% mer exp. 40% mer exp. Creditsen är väl inte så jättemycket. Vad har vi gjort för att få så mycket extra exp? Nej, det gör man inte.